Nu en väldigt speciell sång från kapten Jake. Så vackert. Ge mig fler saker och förvandla till guld. Snabba er! I glittrande guld är allting himla vackert ju. Glittrande guld blir allting som jag rör. Så glöm nu min skuld. Allt jag rör blir vackert ju. Ty guld sprids ju dit jag går. Det ska glittra, glimra, underbart. Blir det krok som den här så blir man kock såklart. Inget kvar, satt i nöt, en tunna, en hink, en avskyvärd sko ger överflöd. Det glittrande guld, jag är kung så kom och sjung. Glittrande guld, mitt namn det klingar ska. Vad fan? Jo, guld som kommer i ett skalv och fyller upp mitt kassavalv. Det är guld! Titta bara på vad jag kan göra. Drömmar slår faktiskt in. Klicka här för att se ännu fler roliga videor med våra Disney Junior-vänner och för att prenumerera på vår YouTube-kanal.